Här kommer en ny dialog. Eller det är nog tre dialoger för SFI. Och de här handlar om hur man beställer mat. Och det är inte vilken mat som helst. Vi tittar på att beställa mat på McDonald's. När jag beställer mat på McDonald's pratar jag inte så mycket. Jag säger kanske ett ord istället för en hel mening. Det heter snabbmat och personen i kassan vill fort bli klar och hjälpa nästa kund. Så det är jalla, jalla, jalla. Här kommer första dialogen. En happy meal, tack. Cheeseburgare, hamburgare eller chicken nuggets? Chicken nuggets. Vad vill du ha för dricka? Fanta. Äpplen eller morötter? Äpplen. Var det bra så? Nej, jag vill ha en Big Mac & Company också. Dricka till den. Coca-Cola. Var det bra så? Ja. Äter ni här eller tar ni med det? Här. Okej, det blir 90 kronor, tack. Här, varsågod. Tack. Här är nummer 2. 4 chicken burger, tack. Ska du ha någon dricka till? Ja, 2 Coca-Cola. Liten, mellan eller stor? Små. Äter ni här eller tar ni med det? Tar med. Det blir 100 kronor, tack. Här. Tack. Och här är dialog nummer 3. Det går bra att beställa. Hej, jag vill ha 2 kaffe, tack. Var det bra så? Ja, det blir 20 kronor. Här. Tack, välkommen åter. Som ni märkte så är det ett speciellt sätt när man beställer på McDonald's. Väldigt korta dialoger. Och det kom specifika ord. Beställa. Det betyder berätta vad jag vill ha. Om jag säger jag vill beställa en kaffe, då berättar jag vill ha en kaffe. Kassörskan frågar, var det bra så? Det betyder, vill du beställa mer eller räcker det? Äter ni här eller tar med? Då frågar de, ska du äta här på restaurangen eller ska du äta hemma? Välkommen åter. Det betyder välkommen tillbaka. Så, nu vågar alla beställa på McDonald's. Vi ses på McDonald's.